Boom. Eller har den börjat? Jag får gå runt om och titta. Ja, det gör den. Vi har ändrat några inställningar. Tjena, tjena, mitt bena. Nu har stullen knakat. Vi ska testa en energidricka. Passar bra som jag är så slut. Sorry. Så das, det bara öser ner. Bara öser ner. Hoppas allt är bra med er. Okej. Vi ska testa en dricka. Det är inte så lätt att hitta nya drickor som är zero. Så därför blir det inte så många testavideos. Men jag lyckades hitta 3 stycken på MM Sports. Nej, jag får inget betalt för det. MM Sports i alla fall hittade jag 3 drickor som var zero. Där fanns massa andra. Den här heter... Riktigt häftig bok också. Viking Power PVO. Ja, jag vet PVO. Pre-workout för träningen. Ja, det är det. Men det är fortfarande energidricka liksom. Så att, jag hade inte kanske blandat upp från en bok med PVO-pulvret. Och... Men det är din öl som jag inte såg. Massa bland annat beta-alanin. Så det, man blir så kliad av botten. Men freak it. Nu kör vi. Nu har vi tagit fram den. Nu kör vi. Det är bara 200 milligram i burken. Det är inte jättemycket koffein. Det är en dubbel Red Bull liksom. Jag tror däremot att den kommer vara riktigt, riktigt vidrig. Blue Raspberry. Men med alla de här grejerna i. Citrullin, malat, betalanin, taurin, L-tenin. Det är för sig ingen, det är för ingen BCA. BCA brukar jag ha riktigt äckligt. Jag har ingen av mina favoritmuggar böda i disk. Eller glas. Schysst färg i alla fall. Jag gillar den här blåa färgen. Lite som Vira Blåtira. Så det heter den kanske inte längre. När jag var liten hette den Vira Blåtira. Den finns igen. Jag har sett den på Hemköp. Men den kanske inte heter det längre. God, mycket socker. Men väldigt, väldigt schysst smak. Ta en flagg. Skål. Och direkt. Så här bak. Så bara. Men den är inte obehaglig. Jag tror den lite. Den du drar. Jag gör inte med vilja. Jag tror det är en automatisk reaktion. Ja, håret ställer sig. Men. Wow. Kolla det. Men det är inte för den är äcklig. Vilken spännande reaktion. Okej. Okej, vi tar en flabdi. Den är väldigt behaglig. Mild i tonen. Inte alls kemikalie. Kemikalie. Ja, hittar på ord, jag vet. Kemikaliesmak. Den här var trevlig. Den här var trevlig. Mycket gemytlig. Sen har jag inte druckit någon dricka innan då. Klockan är nu 10:12. Jag börjar alltid morgonen med en Celsius citron lime. Och det är också 200 milligram koffein. Och sen har jag druckit en till när jag kommit till jobb. Så jag har fått in mig 400 milligram koffein alltid före 8. Så jag tror inte koffeinmässigt så tror jag spelar en roll. Men det här andra, beta-alamin framförallt.
Amen. Fick energidryck i ögat. Du, det är inte ofta det går en hel bok medan vi spelar in så här kort. Den var fräsch, den var god. Detta är alltså Viking Power PVO Blue Raspberry. Nu räknar jag med att denna är uteslutande om man ska gå och träna. Men jag vill fortfarande testa den. Den är inte Super Zero. Den har 29 kalorier i burken då, men det är 330 ml. En vanlig Zero Energy-burk. Fast de är för sig på 2,5, ja. För de brukar innehålla 4 kalorier per deciliter. Så det är 10 kalorier på 2,5. Den är 33. Nej, det är lite mer om man nu ska hänga upp sig på det. Men den skulle nog ändå klassas in som en Summer Zero faktiskt, hade jag räknat in den. Ja, det var trevligt. Det var alltid kul att testa nytt. Riktigt häftigt. Viking Power. Det var riktigt häftigt. Och i bakgrunden ser ni givetvis svenska mästarna. Och som inledde precis som alla hade förväntat sig med en vinst. Och kommer förmodligen ligga toppen hela säsongen. Tråkigt man inte hänga på fotboll. Jag förstår restriktionerna. Jag respekterar restriktionerna till punkt och pricka. Men jag kan ju fortfarande uppleva att det är tråkigt man inte hänga på fotboll. Det är inte samma grej att se på TV. Så jag brukar mest följa dem på radio. För att jag vet inte. Jag vill inte riktigt se det när det är hemma liksom. För det hade jag kunnat se den hemma om ni står med. Sen tycker jag att Sveriges Radios radioreporter som är ute då. På varje match, de är riktigt duktiga. De är riktigt duktiga. Det är nästan mer action att sitta och höra matchen än att se den. Ja. Om man inte är på plats. Men det är ju en helt annan atmosfär som fångar upp ändå. Vi får väl se vad som händer nu. Det är inte så att det går direkt ner någonstans. Här i kommunen där jag bor. Så är flest vaccinerade och ligger vi i topp i hela Skåne. Med nya fall. Så att jag tror inte det blir någon boll alls i år. Eller något annat. Tyvärr. Men det, så är det ju när man hattar ju. Så är det när man hattar ju. Är man complete lockdown. Och har det tills det är över. Och sen stänger mer eller mindre alla in- och utförslar av mög. Folk etc. Så har man gjort i många andra länder. Kolla runt i andra länder. Det är länder som har det helt öppet. Och där kör man liksom. Man har ju sån här covidpass på sin telefon. Bland annat i Singapore. Då kan du då visa upp ett grönt sånt. Så är du välkommen in på de olika ställena. Och så fort du har varit i farliga zonerna. Eller liknande. Så stängs man ute liksom. Men det är ju lite som man får göra. Varför ska den stora massan straffas för att folk är korkade, idioter liksom? Varför ska alla andra straffas? Alla de som inte är foliehattar och liksom alla som vaccinerar sig och följer restriktionerna och sköter sig och sånt här. Och varför ska de straffas liksom för de här andra tomtarna? Helt icke-befriat eller? Nej, vi tappade fokus. Ni får det gott allihopa. Vi ses och hörs. Hej.